Då är vi nere hos Ulf i Vellingetrakten igen i södra Sverige. I förra veckan hade vi den stora rapsfältdagen här nere. Och med det så drog väl också våren in här. Och nu har vi gula fält runt omkring i landskapet. Det har hänt en hel del sedan vi var här sist, eller hur? Mm, jag har växt på. Vad har du gjort i ditt fält? Ja, strax efter vi var här sist så körde vi färdigt kvävet. Ja, och då har vi totalt... Totalt 150 kilo ännu. Och sen har vi inte gjort mer. Det har väl varit lite observation på baggar. Men ingen bekämpningströskel har öppnats. Utan det har varit... Nej, ingen större invasion. Ja, nej. Nej. Du, vi har ju kommit in i stadie 65 ungefär. Det börjar bli dags att tänka på svampbekämpning. Mm. Hur tänker du där? Är det dubbel enkelbehandling du brukar göra? Jag brukar göra enkelbehandling ja. Med Propuls, en knapp liter. Ja. Och jag har väl funderat lite på att köra två gånger kanske. Men nu är det väldigt torrt. Så att, precis. Och kanske även sorterna. Det ser väldigt olika ut runt om hur långt de har kommit. Men, men helt rätt, så är det 65 idag vi ska ut och se till att få ut svampbehandlingen. Vi tänker oss att vi gör ett litet test på huruvida det finns svampspår här. Så ska vi se om vi får besked på det också. Ja. Vi har ju naturligtvis också vägt biomassan. Du hade en gissning förra gången i det här expansion som vi står i, som låg på. Mellan 4-5 kilo tror jag så. Precis. Vi har fått ett svar på det idag. Vi har precis mätt det och vi kommer väldigt nära. Mm. Drygt 5 kilo, så det har hänt en hel del den senaste tiden här. Ja. Det båda gott. Mm. Men som sagt, vi ska ha fokus på svampbehandling nu. Mm. Och sen så börjar det faktiskt bli så att vi kommer in och kan se baljor och vi kommer till det som är det viktiga, skörden såklart. Mm. Och då vill vi naturligtvis ha en liten gissning där också. Vad kommer vi upp i år? Då landar vi på 4,5 ton. Och då är du nöjd? Då är jag nöjd. Då är du nöjd. Då är jag nöjd. Då skickar vi med den till danskarna så ser vi var vi landar.